Han frågar mest om han hinner, så det gör han. Vi håller kort. Hur många var det? Var det 4 stycken eller? Han stack iväg eller? Nej, det är nu farsligt. Den sista är på väg upp, så... Vi kan gå till vänster i för sig. Vill Viggenplanen kan börja taxa efter helt enkelt, så kommer ni iväg. För ni har ju liksom last, fäll, stick. Är alla en fil klara att taxa? En fil, två är du taxa. Tre, ge mig en minut. Vi känner det utlyftning. Ja, men du behöver inte ligga jättenära, så du kan ta en titt. Double tap är på väg i alla fall, så goda nyheter på den punkten. Gött. Bra. Det där är lite roligt. Tydligen så kan AWACS nu också ingå i grupper i Mission Editor. Jag vet det därför att de sa Focus 1-1 och det har de aldrig sagt tidigare. Då säger de bara Focus. En fyll tre redo. Dodge tar banan. Du fattat en fyll taxar. Ska en man måste ta högt och den andra lågt igen? Allt det här kommer vara lågt. Okay. FM-erna kommer gå efter attackplanen och fiendens attackplan kommer också flyga mot saker på marken, så det kommer inte finnas särskilt mycket som flyger högt. Vi kan lägga oss på typ strax över 10 000. No, så, kraftar utfällda, varvar upp, släpp och broms. Fortsätt iväg. Där ska gå henne på. Eller en bit åtminstone. Ser du? Det är jäkligt vackert när solen precis bryter över bergen där, alltså. Oh. Shooter taxar. Så det är gryning, inte kväll? Ja, det stämmer. Varje bra offensiv börjar sig gryningen. Dessutom så är det ju under dagen som fredsförhandlingar kommer äga rum. Så de försöker liksom... ta den här lilla byn och sen så kan de säga att nej, men vi har trupper i den här byn, den har alltid varit våran, så då ska den fortsätta vara våran. Och då blir det liksom upp till oss att bryta ett eventuellt eldupphör, och det vill inte vi, så vi ser hellre att de inte får byn till att börja med. Säg inte att jag klantar med det. Ja, fan också. Vet du vad, Circuit, du får gå tillbaka. Jag måste återvända. Vad hände? En kraft har pajat. Jag råkar bränna igenom farten. Det går fort där. Alltså, när jag skulle ställa in navigationen då drog jag nog förbi typ 400 knop. En fil 3 redo på start. En fil skedde nav. Men Circuit, du kan ta position. Starta med slut 2. Jag går tillbaka. Jag ökar farten och är beredd med min jaktbeväpning då således. Jag får. Eller för sig, eller never mind. Du kan alltid, jag tänkte föreslå att du kunde ju alltid fortsätta till Lincoln, men har du trasigt flygplan? Den är inte lätt att flyga. Alltså har du ett trasigt flygplan, ska jag bara säga så här, då kommer Lincoln inte gå att landa på mig, den är 14. Nej. Hip, hip. Hallå där, du låter lite anfodd.
Ja, men sitt i lugn och ro. Jag har just ätit klart här. Nu går jag ut lite. Ta det lugnt och se. Jag ändrade faktiskt inte tiden den här gången, så den här gången kan ni inte skylla på mig. Nej, den här gången är det bara jag som var sen. Ingenting från Kakan näste heller? Jo, han håller fortfarande på att renovera. Han är, nästa helg skulle han vara med. Han, ja, det här är ju sista red flag, så nästa helg så kommer vi flyga repetition på Viggen. Och sen så efter det så börjar Eriks kampanj. Så. All right. Red flag är ju bara 10 uppdrag, men Erik föreslog lite att under hösten så ska 37:e flyga red flag, så, och det tycker jag låter som en bra tradition, så varje höst kommer jag försöka sätta igång en red flag kampanj från och med nu, så. Nice. Och då kommer du ha samma format att folk får i stort och långt och mycket välja sina flygplan. En fil går på släkt. Start 1 går mot 03. Yes. Landa. Uppfattat. Så, vad händer där då? Jag tänkte inte. Spectro. Bilen är på 10 000 fot. Kvittes. Circuit, jag har tre kontakter. Jag registrerar tre kontakter framför dig. Två stycken holding hands, någonstans runt 80 nautiska för mig, någonstans runt 40 nautiska för dig. Så. Och sen så en ensam framför dem, så att säga. Kvitteras, jag har två stycken fienden på hörnan. Jag låter dig ta första fighten, så, ger jag mig in i striden när du har skjutit, så att säga. Kvitteras. En fil 3 släpper den stora påsen. Jag vill ta ju samma. Colt 1-1, focus 1-1, bra, 2D6, 445. Jag är redo att taxa. Se upp där bakom. Ja, det är på väg ut där. Jag kommer där på tapp. Ja, ungefär 40 sekunder till brytpunkt 3. A-tiderna tar tydligen den långa vägen runt, så det ni kommer se är antagligen stridsvagnar ute på fältet. Men stridsvagnar i nära anslutning till det gröna i eget. Fox One. Vi flyger under ett gäng helikoptrar där nu på vänster sida. Helikoptrarna är våra helikoptrar. Det är nationalgardet. Det är nationalgardet som flyger in förstärkningar. Uppfattat. I dalgångarna ser vi lite olika trupper. Ser ni dem också? Rör de sig genom fientliga. Splash One. Där, jag ser dem. Okej, jag har gått över till ANF. ANF. Och ja, fri bombfällning. Jag kan ta de som är längst norrut här. Ja. Går ni två in så tar jag en liten pallar. Jag har låst upp ett okänt mål, ungefär 40 nautiska. Nu tappade jag låsningen, så får vi väl göra om det. Låst upp mål 260. Enfield 3 går in från östra hållet. Call to roll. IFF kvitterar fientligt. Kan jag vänta in dig i visionen? Du kan lyfta, jag är på banan strax. Nej, jag fick inte iväg några bomber. Why? Kikby går in på nordligaste målet, österifrån. Kan min radar snälla sluta försöka ställa in allt på att det var 80 nautiska? Sådär, tack så mycket. Fortsätt rullar. Circuit, är du upplåst? Colt 1 airborne. Colt 2 airborne. Okej. Fox 3. Enfield 3 running in. Har en jävel rakt fram, jag tror det kan vara en annan Tiger. Jag vet inte fan om jag fick iväg någonting där heller. Jag har hittat Skyhawks. Kvittes. Fox One. Splash Tiger, jag ser igen Splash Tiger. Så
Nej, Skipper, vi kan inte iväg någon. Nej. Enfield, har ni... inte heller iväg något. Into the sun. Shooter rullar in CBU. Number tap kommer step på 3. Circuit, jag försöker ansluta till dig igen. Kvitteras. Se din höjd. Oj, jag hjälper på 27 000. Jag svarar dansk, nej? Ja, okej. Jag kan gå ner, det är lite högt, kan jag hålla med om. Jag tror jag kom ner till 20 åtminstone. Pickle! Går ner till 20. Härad. A10an dök ju in väldigt nära bakom mig. Jag fick 2 stridsvagnar med den där klusterbomben. B1orna är också över området nu. Shit, vad lågt. 4500. Kom ihåg det för mig då, för jag hade följt en pixel. Det var allt från Bullseye, eller? Det var jag. Jag pratar väl för mig då, eller? Jag vet inte. Går in. Picture är från Bullseye, Bogey Dope är från egen position. Okej. Enfil, bränslestatus. Enfil, 1, 2, 50. 3 har 47%. Kommer upp på er vänstersida här. Jag ska bara få ner hastigheten lite. Double tap, jag kan kvittera att CBU 87 har god verkan i målet. Sikta mot de intakta grupperna. Fri eldgivning. Se upp för att luftrummet är rätt upptaget med både A10 och B1-or. Fjärnes. Där har vi något. Ser ut som en bandit. Bandits, om du tittar mot... Pickle! ...Arnold, typ. Jag har dem. Samma. Där... Two ship. 65, nice. Hittills verkar vi dock bara föranställt förödelse bland stridsvagnarna, så att vi tänker på det. Vi kommer fortfarande behöva slå till mot infanteriet. Framförallt då stridsvagnarna just nu håller på att sprida ut sig. Pickle! Hot. Double tap, Pickle. Defensiv eldgivning från stridsvagnarna har ökat, så att Enfield är medveten om det. Enfield är borta vid... Ja, men jag tänkte inför nästa anfall. Ska vi dela upp så att vi tar ett mål var, eller hur ska vi göra? Jag är upplåst på... Jag ser faktiskt inte. Det spelar ingen roll, ta bara någon. Skjut.
Okej, okay, Enfield, vi har fältet alldeles framför oss. Ja. Kör, vi på väg in och tar bombanfallet. Jag är låst på den vänstra, eller på den norra, den som ligger lägre. Rifle! Jag vet inte vilken jag är låst på. Okay. Rifle! Tvåan kan bryta först, och så bryter ettan och sen trean då, så slipper vi korsa varandra svärdvägar. Okay. Uppfattat. Tvåan, byter. Shack! Shudo går mot brytpunkt 4 för att ladda om. Fox 1, Fox 1. Det här kan bli spännande, på riktigt. Då var en fil 3 tillbaka. Redo för strid. Ja, vi väntar bara på att Mr. Insect ska landa. Plastbagge, om jag får be. Jag menar, vi diskuterade ju Tom Clancy för inte så länge sedan, och då i heders skuld så kallas F-18 för plastbaggar. Det är lite tråkigt att vara cap när det inte finns något att skjuta på. Det finns massor att skjuta på, det är bara det att det är utspätt så att du inte slåss mot allting samtidigt. Så är det också. Du gör ett viktigt jobb, Circuit. Ja. Flyger i en cirkel. Nej, det är... Ja, det... precis. Flyger i en cirkel. Du vet du hur mycket det underlättar vårt jobb att inte behöva tänka på fiendens flygsaker? Efter det här, de första dagarna förstod jag det. Det här kommer bli väldigt spännande. Jag landar på tok för sent. Nej, det går bra för det. Om du står på bromsarna. Just nu så är det verkligen egentligen säkert på att stå på bromsarna räcker som... Det går ganska fort för dig just nu. Vid det här laget så stod jag nästan stilla. Du satt i en viggen, det var aningen viss skillnad här. Har du koll på den söket? Du lyckas ju. Ja, det kom ju precis till den där avfarten. Perfekt ju. Yes, en field ni kan sticka iväg. Det kan vi inte alls, du står i vägen. Jaha, här tänkte jag att ni skulle kunna ta korta vägen rakt fram, men okej. Vi har fullt med skit under vingarna, så vi... Ni vågar inte. Nej. Ja, komma härifrån borde i alla fall inte vara något problem. Så länge som jag kommer ihåg att fälla in luftbromsen så. Ni går upp.